jag kör för ryckigt, om man säger då. Men vi är amatörer, vi så fort man känner att det liksom är på gränsen att släppa så här. Ja, då taggar man ner lite. Ja, det blir det. Det är inte ens det, det gör man inte med sin egen bil. Då kan man ju släppa lite mer. Ja, precis. Med de här pressbilarna. Det gäller verkligen att... Jättelugnt och skönt. Ja. Det var ju rallycross i Stockholm också.